Tack. Varsågod Jonas, vd för Tagmaster. Tack. Jonas Svensson heter jag, vd för Tagmaster. Och som vi sa, det blev ganska bra övergång, för nu kommer vi in just på de här prylarna. Vi är ett företag som har massor med prylar, sensorer för trafiklösningar. Och vi pratar fordon, vi pratar järnväg här. Och precis som du är inne på, så är merparten av våra produkter är uppkopplade mot nätet i olika former. Vi arbetar med vad vi kallar Innovating for Mobility and Smart Cities. Och de tre orden är det egentligen. Vi arbetar väldigt mycket med produktutveckling. Vi arbetar då för rörlighet, alltså trafikflöde i smarta städer. Som vi kommer till senare också, så arbetar vi mot två områden. Järnväg och trafik. Vi gör ett antal sensorprodukter där vi utnyttjar olika former av teknologi. De här sensorprodukterna används sen för vägtullar, för parkeringsapplikationer, kameraapplikationer och säkerhet, och för att styra tågdrift, företrädesvis då metrotåg, alltså tunnelbana och spårvagnar. Vad vi egentligen gör, och här är vi så att säga i den här kanten av datainsamling, och allting man pratar om när vi är inne på artificiell intelligens, vi pratar om deep learning, pratar om molntjänster. Allting börjar någonstans med att du måste inhämta datan. Vad det nu är för någonting, om du ska hålla kontroll på trafik, du ska ta bilder på nummerplåtar för att kolla om det är säkerhetsrisker, och du ska positionera tåg, veta var de kör, var de befinner sig och så vidare. Så att det är våra sensorsystem används då för att göra om då den här trafikdata, fordonsdata, till värdefull information. Vi arbetar då med ett par styckna hörnstenar i vårt arbete. Vi arbetar mycket med vi är teknikbolag och jag kommer med till det, så att idag är det att kommersialisera all den teknik vi har. Vi sitter där med ett antal sensorprodukter. Vi arbetar väldigt mycket nu med att få ut dem i större volymer. Vi har finansiella mål om en tillväxt på minst 20% inklusive förvärv. Jag kommer till det också. Vi har under ett antal år ägnat oss att komplettera vår produktportfölj med 5 stycken förvärv. Och vi siktar på i första steget här en marginal på minst 12%. Vi är då alltså en teknologileverantör och säljer i värdekedjan till integratörer och operatörer. Våra produkter består då, precis som vi var inne på, ett antal mikrochip, mjukvara från IAR bland annat, men även från andra håll, där vi sätter ihop produkterna och sen används de i lösningar för smarta städer. Vi drivs av ett antal värdebitar, och den börjar nederst. Det är väl det som präglar oss väldigt mycket. Vi är väldigt engagerade i det vi gör. Vi har ett antal både tekniker och kommersiella människor som arbetar mycket hårt. Vi försöker vara professionella och fokusera på våra kunder. Och innovation finns där hela tiden, som även var så att säga på vår vision. Vi har funnits sedan 1994 och var ganska tidigt ett publikt företag, troligtvis lite för tidigt. Vi baserade i Kista, och av 80 anställda så är drygt 30 ingenjörer, då civilingenjörer och PhD. Vi omsatte cirka 20 miljoner förra året och har då sedan 2015 ägnat oss åt att göra förvärv i huvudsak då i England och i Frankrike, och gjorde faktiskt ett litet förvärv förra veckan i Frankrike, och som är ett företag då som heter Jacob, som arbetar med IoT-produkter för väg och parkering. Vi tittar på den marknaden vi befinner oss i. Är en spännande, intressant marknad. Den drivs egentligen av urbanisation. Fler städer som blir större städer. Kopplat till det så kommer det ett antal trafikproblem. Vi ser att fler människor flyttar till städer. Vi ser att utsläppen sker i städer. Det finns alltså ett antal utmaningar i de här stora städerna. Och de utmaningarna tittar man på. Vad kan teknik göra för att lösa dem? Vi tittar här på, så att säga, vad är det för
problem som uppkommer kopplat till utmaningarna i de här stora städerna. Så att vi har förmånen då att arbeta, att verka i en marknad, i en struktur där det händer väldigt mycket. Där vissa delar är fortfarande väldigt tidigt skede. Det pratas mycket om smarta städer. Det görs mycket tester runt omkring. Och det är många aktörer på olika nivåer som tittar på det. Vår del i det här, så att säga, själva datainsamlingsdelen, sensordelen, kommer alltid behövas. Oavsett vad du gör på olika nivåer framgent. Så att, som vi pratade om innan här, så pratar vi en stor del när vi pratar om sensorer är sensorer som finns i bilar. Våra sensorer sitter inte i bilarna, utan de sitter runt omkring bilarna, på vägar, runt omkring andra typer av fordon också. Alltså i vägmiljö, i stadsmiljön. Vi ser att detta är marknad som växer. Det är alla så att säga forecast inför framtiden visar att det här är en växande marknad. Sen är det alltid, vi är inne på det här, liksom saker och ting tar längre tid, och speciellt när det handlar om teknikutveckling, när man pratar om att, jag menar, man har ofta misstaget att tro att det ska gå så snabbt, men det andra misstaget sen när det väl slår igenom så blir det mycket större. Vi arbetar i huvudsak med fyra olika teknikområden. Där vi kommer ifrån från början är någonting som heter RFID, som är en radioteknologi som finns i ett antal produkter som vi har, ett antal lösningar, framförallt kanske som när man går in på kontoren, man har det på kläder när man, för att du inte ska gå ut när det, ni har sådana där det ljuder i när de inte har häftat av när man går ut ifrån affären och inte har betalt. Så RFID är en gammal teknik, det är ingen rocket science, utan det är det så att säga en sändare och sen sänder det mot en liten enhet som sen talar om att jag finns här, och någon form av identifikation. Vi arbetar med radarteknologi som är ganska nära RFID-teknologi. Det är alltså en radioteknologi också. Vi arbetar med då magnetisk teknologi. Det är alltså som känner av magnetfälten. Exempelvis då om man har enheter och sensorer i marken, så känner det av att det kommer fordon. Det känner av, är det lastbil, är det personbilar, är det lastbilar med släp och så vidare. Och sen arbetar vi då med kamerateknologi, där vi arbetar främst då för avläsning av nummerplåtar. Och som används bland annat har vi det här i Stockholm när vi kör in i stan, alltså i form av vägtull. När vi tittar på då framförallt kamerateknologin, så det som vi var inne på innan här med artificiell intelligens och som alla pratar om idag, deep learning. Detta är precis vad det handlar om. När man har utvecklat ett system här, så handlar det om att in med så mycket information som möjligt och sen lär sig systemet. Och detta använder man ju då exempelvis för att, ska man ha det här systemet, ja, fungerar det i England, ja, då vill du in i ett nytt land. Exempelvis i USA då, som har 50 stater med 50 olika typ av nummerplåta, och inte bara det, utan då har de också massa bilder som talar om att ibland är det då krokodiler och ibland är det solar och allting på det. Och då använder man sig av artificiell intelligens för att bygga upp de här systemen hela tiden. Så det är massa data in och sen lär sig systemen. Och det här används ju inte bara då för vägtullsystem, utan det används ju också för brottsbekämpning. Det används för att så att säga kontrollera trafik och koppla systemen till polisens system. RFID, som jag var inne på då, är en radiosignal som skickas. Och egentligen kan man säga att det är som digitala streckkoder. Där man använder så att säga radio och en identifikationstagg. Och radar, som ni vet, är en gammal teknologi som man använder dels för hastighetsbestämningar som man använder, men man kan också identifiera vad det är för typ av objekt, som sagt, vad som kommer. Och magnetiskt då, som jag var inne på, är en teknologi där man känner av så att säga magnetfältet i när någonting passerar. Vi delar in det här i två stycken områden, rail solutions och traffic solutions. Och som man förstår här, om man tittar
på dem, så är vi då, som vi sa, en technology provider. Vi säljer, vi är värdekedjan, så att säga, den som får se med teknologi, lösningar, och sen finns det en integratör. Exempelvis tillbaks här vid vägtullsystemet här i Stockholm. Det är då IBM som var integratör av just det systemet. Nu ska jag säga att det var inte vi som var leverantör just till det systemet, tyvärr. Men där har man så att säga, integratören kan vara en stor aktör som IBM här. Och det är då att den här datan och informationen måste fram. Alltså våra sensorer känner av, plockar in data som är så att säga viktiga, och inte bara viktiga, nödvändiga för att bygga då framtidens smarta städer. Traffic solutions, där arbetar vi huvudsak inom tre områden. Parkering, säkerhet och trafik. Jag var inne på här med säkerhet och med antiterrorism, att kunna bestämma var fordon befinner sig. Och det är de här industrierna, parkering, security, traffic. Och som jag sa, att vi är inte i bilarna då, utan vi är runt omkring och har sensorprodukter på vägarna, på järnvägar etc. Parkeringslösningar, här är en annan typ av parkeringslösningar där man använder våra produkter. Här är då, som vi är inne på, med vägtullar, känna och då så att säga både för utsläpp i London här, och här till höger så ser man hur det ser ut i Stockholm. Så att detta är liksom lösningar som finns där vi varje dag levererar våra sensorer. Vi använder, här är någonting som kommer väldigt mycket som är spännande, är det här att använda radarsensorer för att känna av cykeltrafik. Och inte bara cykeltrafik, utan då gångtrafik, cykeltrafik och biltrafik. Och detta handlar i första läget om att de flesta städerna runt om, i alla fall i västvärlden, vill ju att vi ska cykla mer. Det hänger samman med utsläpp, det hänger också samman med ett visst välbefinnande. Och då börjar det alltid med att varje stad vill testa och se hur många cyklister är här vid det här stället. Hur ska vi anpassa och bygga cykelvägar? Ja, då använder man så här utrustning. Där är första steget. I nästa steget så använder man utrustningen för att kommunicera för de som använder cykelbanorna, att tala om, idag har du kört 734 cyklister bara mellan 12 och 2. Och du använder det för att kunna koppla det till trafikljusen, som då ger att cyklarna får förtur. Så att detta är spännande applikationer som är börjar öppna sig enormt. Och det som jag sa, att varje stad i alla fall i västvärlden tittar på hur man ska kunna så att säga förenkla möjligheten att införa detta. Ett annat intressant är här där man använder radarteknologi för att dimma vägbelysning. De flesta väglampor som finns runt om i världen är antingen är de tända, eller när det är natt, eller så är de inte tända, oavsett om det är någon trafik där. Vilket innebär att stora delar av vägnätet på natten, när det är exempelvis ingen trafik, då kan man använda den här tekniken för att dimma de här lamporna och därmed spara energi. Och detta är också ett projekt som har gjorts som projekt, men som nu går live också, där riktiga så att säga installationer görs. Här använder man en annan teknologi för att kolla så att säga tider, där man använder Bluetooth-teknologi för att kolla distans och trafikflöden. Allting detta sen byggs ihop då i centrala managementsystem, där våra då kunder, systemintegratörerna, får in all denna information och sen kan de plocka detta vidare. Magnetic då, som är alltså, för att visa lite grann, så ser man här, då sätter man en sån här magnetenhet i marken och så känner den av när det kommer bilar. Och då kan man använda det, så kopplas det via nätverk framöver också. När vi pratar om 5G-nätverk så kommer 5G erbjuda många möjligheter för just Internet of Things, där du kan lägga applikationerna i nätet. Man ser här vid elbils laddningsstationer och så vidare. Så att detta är en teknologi då som består egentligen när man har en sensor, sen har man kopplat detta via ett nätverk och sen har man då ett managementsystem som hanterar det.
Inom tågdelen så arbetar vi med sensorer för att känna av framförallt då för tunnelbanor och för trams, alltså spårvagnar. Och det handlar om att arbeta med teknologin då för att positionera tågen. Och i detta fallet så handlar det om att hur ökar man tätheten, tågtätheten i tunnelbanan, eftersom det är dyrt att göra tunnelbanor och då vill man köra så många tåg som möjligt i tunnelbanan. Och då använder man vår teknologi till det. Här är ett affärssegment som vi har väldigt få kunder. Som ni ser här, det är egentligen ett antal stora både tågtillverkare som är signaltillverkare också. Där våra produkter är en väldigt vital del av deras system. Så exempelvis så har man under 3 år uppgraderat delar av Londons tunnelbana där man använder vår utrustning. Och det är ett enormt projekt som har varit 500-600 miljoner pund. Men som ni förstår, vår del är en liten del av det, men det är en oerhört viktig del. Så att här ser vi i västvärlden så ser vi mycket av våra affärer gå till uppgradering av projekt befintliga. Nya projekt görs ju då i de här emerging countries, Kina, Indien och andra länder. Så att detta är en affärsverksamhet som är ganska volatil eftersom det är väldigt projektberoende. Den andra delen, Traffic Solutions, är mer flera kunder som hela tiden köper. Här är ett användningsområde alltså då i London där man håller reda på vilka dörrar man ska öppna beroende på vilken plattform man är. Och då använder man RFID-teknologin här. Man sätter under tåget som ni ser sitter där en del och den andra sitter på rälsen. Så hela tiden känner av var det befinner sig. Och då kan man säga varför kör man inte GPS och allting sånt. Nej, tunnelbanan som är under jorden då så funkar det inte med GPS. För att du har liksom ingen GPS-kontakt. Här använder man då för att hålla reda på vilken station man är och vad som är nästa station. Finansiellt då så har vi haft en tillväxt de senaste åren. I fjolåret så växte vi 70% genom förvärv som är en del av vår tillväxtstrategi. Vi har en inte så positiv bruttomarginal som föregående, men för att hålla på med de här prylarna så att det är en ganska okej bruttomarginal. Vi hade ett resultat på drygt 21 miljoner. Och vi hade ett positivt kassaflöde på ungefär samma storlek. Så här fördelade sig vår affär mellan rail och traffic, som vi kallar det. Fjolåret var ett väldigt bra railår för oss och det växlar lite mellan året. Det har med den här London-affären som jag pratade om. Så normalt sett så ligger vi på att raildelen står för 30% och trafficdelen för 60%. Här är geografin, vad vi säljer. Vi är störst här i Europa. Då ska man hålla i minnet här att många av de där affärerna som vi gör inom rail säljer vi kanske till Europa. Men sen är själva projektet kan vara i Indien, det kan vara i Kina, det kan vara i Sydamerika. Så det är inte riktigt rättvisande utan det finns att säga, vi brukar tala om att vi har försäljning i 30-50 länder beroende på vilka år det är. Q2 hade vi en tillväxt på 2 första halvåret i år, en tillväxt på 16% och ett litet lägre resultat jämfört med fjolåret beroende på att vår railaffär är något mindre i år. Det är en högmarginalaffär och det slår ganska hårt om vi har då 20-25 miljoner mindre i omsättning där. Vi har också haft ett år här av konsolidering. Vi köpte i fjol två verksamheter. Och har som sagt var sedan 2015 gjort 5 stycken förvärv. Vi har fortfarande ett bra kassaflöde här. Och tittar man på 5 år så har vi haft en tillväxt på drygt 30% över åren. Och som sagt var lönsamma men med lite fladdrande resultat kopplat till de här förvärven. Vi har en ganska uttalad affärsstrategi här som vi visar.
började som ett enproduktsföretag, entekniksföretag. Vi ser att vi rör oss här mot att bli då vad man kallar en ITS-leverantör av sensorprodukter. Så att från då 2014 när vi hade en produkt, en teknik, så till då 2017, och vi ser framför oss att inom en tvåårsperiod så ska vi kunna drygt dubbla omsättningen inklusive förvärv då. Vi ser idag att vi arbetar inom de här områdena, teknik, produktområde, här i bolagen som vi har förvärvat. Tittar vi på framtiden så ser vi att vi kommer inte addera till mer teknologi. Här är det korta, medellånga perspektivet. Sen kanske vi kan addera till fler så att vi blir större inom de specifika områdena. Vi tittar det som vi sa här vi började med, som jag började med. Vi har ett antal produkter, alla med ett antal mikroprocessorer och som alla kopplas i princip mot nätet. Göra den här resan också från att vara en komponentleverantör, en produktleverantör, så att säga, man tittar till höger i tiden, så att säga, mot system, och att vi själva då arbetar med att röra oss uppåt i det här mot lösningar och så att säga med datahanteringen, och inte bara då så att säga processa den utan också hantera och addera värde i form av lösningar. Så att det är denna, så att säga. Först börjar vi med att bredda produkt, komponent, sensorbasisen, och sen då så bygger vi nu upp mot lösningsdelen. Vi arbetar ganska enkelt, vi fokuserar, vi förenklar, förbättrar. Det är samma vid alla förvärv vi gör. Vi har hittills gjort förvärv av bolag som inte har varit lönsamma, utan vi har valt dem för deras teknik, vi har valt dem för att de passar in strategiskt, och sen går vi in och gör förändringar. Så här arbetar vi med dem också, där vi så att säga sätter grönt, gult och rött beroende på var vi befinner oss, kopplat till det här, nu är det på engelska här, focus, simplify, improve. Så vi har en ganska väl genomarbetad modell, både vilka vi vill förvärva och när vi väl förvärvar dem och så att säga efteråt integrera dem. Vi har en välbeprövad affärsmodell. Vi har varit lönsamma de senaste 6 åren. Vi har fokuserad approach. Vi arbetar i marknader som växer, som vi var inne på. Vi växer också genom de här lösningarna som vi adderar till. Och vår förvärvsstrategi är beprövad. Kan inte du berätta lite mer om hur den här försäljningen går till? För ni kryper in liksom under integratören. Och är det här väldigt monogama förhållanden eller växlar man runt här? Ja, det finns liksom inga exklusivitetsrelationer. Nej. På det sättet, utan vi vill vara med alla. Ja. Och det är det hela traffic-affären bygger på. Ju fler integratörer vi arbetar med, ju mer försäljning får vi. Så ni kan jobba med IBM någonstans och sen någon annanstans jobbar ni med en som konkurrerar med IBM? Ja. Och eftersom vi då har varit en komponentleverantör, så är det så att säga de som bygger lösningar, som säljer de ju inte vår komponent, även om vi gärna vill tro det, utan de säljer ju sin lösning. Ja. Och vet slutkunden, eller bryr de sig ens om det är Tagmasters produkter eller någon av era konkurrenters produkter när de köper ett system? Mer och mer, eftersom här handlar det med många av de här, är det så att säga upphandlingar också där man specificerar så att säga att den här typen av produkt ska det vara med den här funktionen. Så kanske inte det exakt alltid står namnet, men då vet du ändå vilken typ av leverantör det är. Men det här, det låter som att ni borde ha en ganska bra så att säga visibilitet i en orderbok. Stämmer det? Och kan du berätta någonting om den? Jag tror att vi pratade om det innan en gång. Tyvärr ska jag säga att det är så med Rail då, som man borde tycka, som har extremt stora aktörer, så blir man ibland förvånad över hur lite framförhållning de har. Mm. Även om det här är en väldigt vital del, så är det en liten del i. Så att med Rail finns det en bättre visibilitet. Det andra bygger egentligen på att det är många hundratals kunder. Mm. Flera hundratals kunder runt om i världen. Så att, och där projekten kan komma ganska så tyvärr. Mm. Utan det är väldigt mycket månad för månad försäljning. Mm. Så det finns inte i vår värld, eftersom vi är så att säga här och så har du systemintegratören. Vi har en liten del licensförsäljning, då recurring revenue. Men den största delen är fortfarande då, ja, du säljer en komponent som du fakturerar vid det tillfället. Hur ser eftermarknadsaffären ut? Finns det en sån? Inte för oss så mycket, eftersom vi är här i värdekedjan. Mm.
utan det är men jag tänker grejerna måste väl paja eller ja, de, tyvärr, inte tillräckligt mycket. Nej, tyvärr alldeles för jag menar, vi har utrustningar som sig bör när det är mot tåg och suttit där 20-25 ja. År. Det kan man ju tycka är skit. Ja, så att men vandalisering, och finns det ingenting som ja, biter? Du menar, ja, vi hoppas på det. Jag menar att du skulle vandalisera, jag tänkte på... Ja, nej, men precis. Ja, men man pratar om där vandalisering på järnvägsspåren, men, ja. men inte tillräckligt. Ja. Det, så att det, nej, men det är ju en del av den här förflyttningen. Hur kommer vi närmare med att erbjuda mer lösningar för att kunna ha mer av en återkommande faktureringsmodell? Men vi är inte där än, utan det är en resa. Därmed inte sagt att där vi är nu med sensorprodukterna är väldigt intressant och med en väldigt fin marknadsutveckling. Hur mycket är det produkter från hyllan och hur mycket är det unika anpassningar för respektive projekt? Får vi själv bestämma så ska allt vara från hyllan. Ja. Och då kan man undra, vad ska man med 30 ingenjörer till då? Det är ju för att ta fram nya innovativa produkter som ger bättre tjänster till kunderna och bättre marginaler och så vidare. Nej, men vi är väldigt fokuserade på standardprodukter. När det gäller railprodukter så finns det alltid ett mått av så att säga, anpassning. Och då säljer vi det som en del så att säga, och sen säljer vi själva produkten, sensorprodukten sen. Och sen finns det ofta en installationshjälp. Jag tror vi har pratat om det här tidigare, men ni har rätt mycket bolag, ni är i många länder och ni har 4 tekniker och massa olika produkter och ni är bara 80 anställda. Ja. Och sen så vill du förvärva mer, det låter väldigt mycket att hålla ordning på. Ja. Är det lite spretigt? Eller? Ja, nej, men det är det som jag sa också, att vi är i en konsolideringsprocess här under året. Man kan väl se när det börjar med att varumärkena har vi behållit i alla fall under en övergångsperiod, för att det är de vi har köpt lite grann, deras marknadsandelar. Där kommer det att ske en förändring. När du tittar på många marknader, vi fokuserar på Europa väldigt hårt, och som du ser förvärven som vi har gjort, det är ändå England och Frankrike. Bra eller dåliga länder, men det är i alla fall just för att inte sprida oss för tunna. Men vi brottas ju med den där den formen av tillväxt där liksom hålla i, och det var ju därför du säger fokus förenkla, förbättra. Mm. Det liksom ligger som ett mantra där hela tiden. Mm. Så att, och det är en utmaning. Mm. Men jag tror ändå att vi tänker på det, vi arbetar med det hela tiden. Men vi vill inte bara göra ett förvärv. Vi är inget stort bolag, så vi kan inte komma in och säga att ja, nu ska ni bara heta detta. Utan det finns alltså en process. Just det. Jätteintressant. Tack så jättemycket, Jonas. Tack vi själv. Bryter av tidsskäl. Tack.